Det är ändå lite härligt det här att man kan värma och koka saker på den här gamla spisen som har funnits här sedan evigheters evighet. Det där är glögg som jag håller på och värmer, och det är en speciell glögg. Det är alltså en glögg som är gjord på äppeljuice, kardemommakärnor, vanilj. Där har vi basen. Och sen om någon känner för lite tjolahoppsan, ja då slår man i lite calvados, men det är ju inte alls nödvändigt. Och är det barn med i sällskapet, ta inte fram calvadosen. Ha kul ändå. Här står det gammalt tryckt kärt våffeljärn. Vad händer om man tar rökt lax och rökt skinka, våffelsmet och en liten fin topping? Det kan ju bli jättegott som tillbehör till en glögg, eller hur? Jag ska bara kolla så järnet är varmt, det är det verkligen. Och det här är ju en kallrökt lax. Så tar jag och lägger i laxskivorna här så de kommer att bli lite stekta. Fräser det fint där. Och så på med... Här kan ni ju köpa färdig våffelsmet om ni vill, men... Våfflor har ni koll på säkert, ni vet precis. Så. Och nu sprider sig en doft i köket. Den stekta laxen som finns här i nu, den rökta stekta laxen och våffelsmeten i en mycket skön förening. Det fina nu är det att liksom den rökta laxen är inne i våfflan. Och det här blir en perfekt liten mumsbit att stoppa i munnen när man står och dricker glögg. De här går ju att servera kalla, de behöver absolut inte vara varma. Och så nästa variant. Den här är en riktigt rökig liten fin skinka som jag lägger på. Nu har jag två välfyllda fat. Nu är det gott att få något krämigt uppe på där som har med det hela att göra. Och då tar jag faktiskt en riktigt vällagrad cheddar. River den. Eller annan valfri ost. Men det är bra om det är lite sting i den. Där har vi den. För att få lite mer stick som utmanar gomseglet så kör vi lite chili. Jag hackar den så fint jag kan. Så är lite mer crème fraîche. Den här ska vara lite klimpig. Den ska alltså inte vara rinnande, utan här får det vara ganska mycket ost och inte lika mycket crème fraîche så att den blir hanterbar. Så ja, det tror jag blir kanonbra. Så tar man lite sånt här. Den goda oströran och så lägger man på den. Så, då har jag fått lite sån god ostkräm på dem. Och så lite fin, fin hackad rödlök. Det här blir som en liten god saltbakelse. Och sältan till glöggen, som oftast är ganska söt, är ju perfekt. Så tänkte jag också att jag skulle gå bort hit och hämta lite timjan. Så, där har vi dem. Och eftersom det här är lax så blir det väldigt, väldigt gott att ha lite dill på dem. Här har vi då våfflor med rökt lax i och den här goda ostkrämen. Och här har vi då våfflor med den här hårt rökta skinkan i som verkligen har levererat massa god smak med samma ostkräm. Det här är vad jag kallar riktigt goda glöggtillbehör.